God morgon internet! Den 31 januari, dagens datum, var lite speciellt för sisådär 3 år sedan, jag tror det var 2015, när The Pirate Bay, för senaste gången i alla fall, reste sig ur askan som Fågel Fenix. Ni vet den här sajten där vi kan ladda hem upphovsrättsskyddat material, eller rättare sagt som kan länka oss till bland annat upphovsrättsskyddat material så vi kunde tanka hem filmer och musik och grejer. Som startades av Sunde och Nej och Gottfrid och gänget. Den försökte man ju plocka ner i massor med olika omgångar. Man försökte tekniskt komma åt den. Man lyckades till exempel stoppa piratebay.se-domänen så att nu är den tillbaka på piratebay.org igen. Man beslagtog servrar. Det var 50 servrar vid det senaste tillslaget tror jag. Och överhuvudtaget så har det varit en lång och utdragen kamp som även fördes i domstolen, i rättegångssalen. Där man bestämde sig för att kasta de här Pirate Bay-grundarna i fängelse. Och det är lätt för mig att komma och tänka på det naturligtvis när jag sitter här ute på Alcatraz och har vandrat runt i cellblock C och D och tittat på hur man tog hand om de här grova brottslingarna här ute på Alcatraz på fängelsen utanför San Francisco. Och dra paralleller då till hur man betraktade de här Pirate Bay-grundarna som i vissa avseenden får sägas vara tekniska genier och marknadsföringsmässiga genier som försökte knuffa vår bild av hur vi ska hantera upphovsrättsskyddat material. Jag kan säga att det är inte på något enda sätt okomplicerat. Men vi kan också konstatera att det nog är så att oftast så väljer tekniken att vinna över juridiken. Och tittar vi på hur nätet ser ut idag så har ju naturligtvis Spotify och Netflix och andra kommersiella tjänster tagit över mycket av det som var behovet och det som ledde till att The Pirate Bay faktiskt existerade. Men det betyder ju inte att nätet är fritt ifrån upphovsrättsbrott för det. Om man tittar på hur vi till exempel betraktar bilder och texter och filmer och vilket lätt och ledigt förhållande vi har till traditionell upphovsrätt på nätet idag, så är det nog fortfarande så att vi har jobb kvar att göra. Och jag tror inte att huvudsaken av det jobbet handlar om att vi ska försöka lagföra den som lånar en bild ifrån Aftonbladet och återanvänder den på sin blogg. Utan jag tror snarare att det handlar om att vi ska titta över upphovsrätten överhuvudtaget. Vi har ett jobb att göra. Jag är själv till exempel en oerhörd vän av den licensmodellen som kallas för, eller som heter Creative Commons. Som handlar om att man ger en enkel och överförd rättighet för andra att använda ens material redan från början. Jag tycker nog att vi bör fundera lite mer på hur vardagens praktikaliteter ser ut och hur vi bör anstränga oss lite mer för att möta dem. Istället för att hålla fast vid den gamla teoretiska idén om hur upphovsrätt ska beivras. Ett klassiskt fall här nu, det var ju när Wikimedia Foundation blev stämda av konstnärernas, BUS heter de väl va? Bildskaparnas upphovsrätts någonting, ja, BUS, kolla det. För att man hade satt ihop en databas med offentlig konst, alltså konstverk som står ute på offentlig mark som är betalda av oss skattebetalare och som alltså står ute i offentligheten. Och då skapade man en databas av det som heter offentlig konst för att man ville att fler människor skulle få enklare tillgång till den här konsten och bli intresserade av den och så. Men då blev man alltså dragna inför domstol och man torskade då på upphovsrättsbrott. När du kan ta en bild på samma konstverk, trycka det på ett vykort och sälja det och det är helt okej. Men bara för att det då var digitalt istället så blev det en helt annan sak. Ja, det är deppigt och det är komplicerat och det är tråkigt. Och det är lite de tankarna som jag sitter och tänker här ute på Alcatraz. Vi ska se till att diskutera det där mer. Vi ska se till att klura på det. Men den korta storyn är väl att jag tycker att vi måste se till att anpassa vårt förhållningssätt till den digitala realiteten på ett sätt som vi är ganska långt ifrån att göra idag. Det var en lite tråkig en sak idag kanske, men ändå. Vi får väl lite att tänka på. Tack till vännerna på Bredband 2 som gör det möjligt för oss att nå ut till er med detta. Och tack till er allihopa för att ni deltar och kommenterar och delar med er och diskuterar. Att vi kan lära tillsammans om vad det här internetet egentligen betyder för oss.
Då ses vi imorgon igen.